håller det blir. Nu jävlar ska vi ta oss på igenom. Ja, nu tror jag är fan helt dött på sjön. Det är nog bara jag som är här. Vi fortsätter fiska. Ja, stor spinna på, vet du. Nu gäller det få fiskar. Nu jävlar. Ja, som ni ser här så är jag ute och fiskar. Försöker fånga val här. Det har varit dåligt i år. Jag tror inte de har kommit fram än. De brukar komma på vintertiden där. Isvalarna, vet du. Och så istället så försöker vi på några småfiskar som, vad ska jag säga, en svärdfisk. Men, ja, det är lite för tidigt för den. Så kanske om 2-3 timmar så dyker de upp. Ska vi se. Då jävlar blir en bra matbit det här. Så, vi får se. Vi återkommer. Som ni ser så, det är storm ute. Vi ska ut dit snart då. Eller jag tror inte det. Jag tror vi skiter i den här då. Dra hemåt. Det är riktigt skitväder här. Starta på en gång vet du. Bra grejer där.